torsdag. Och klockan är 05:01. Och idag så ska jag åka till Spanien. Och jag ska till Gran Canaria. Till Maspalomas. Och ja, vi ska åka här hemifrån typ 20:05 tror jag. Till Sturup. Och sen så tar vi flygplanet till Gran Canaria. Och just nu så håller vi på att packa det sista och så här. Så att vi verkligen har allting med oss. Och ja, ni får hänga med helt enkelt dit. Så ni kommer få en video varje dag. Och ni kommer se dem veckan efter. För att jag kan inte ladda upp det när jag är där. Åh, min lilla älskling. Hur ska jag klara mig utan dig? There's a life on my rush these days, where the lights don't move and the colors don't fade. Mamma, nu är jag på film när du sitter och pissar. Nu så ska vi ta oss ut i bilen för morfar kör oss. Så, vad var klockan? Det här var mitt handbagage. Ja, men jag glömde lägga ner det igen. På med kunken! Vi har så jävla mycket resväskor och grejer. Oj, vad det är ur fokus! Vid start och landning måste man ha handen i fickan. Det är mycket viktigt. Annars finns det men du kan inte ha handen i min ficka, du får ha den i din egen. Annars finns det risk att man stoppar. Nu så är vi framme på Gran Canaria, på flygplatsen. Och Roger ska pissa. Ja, Roger är och pissar. Resan gick bra. Nu så är vi framme på vårt hotell. Här.
Det är vårt hotell. Och det är skitvarmt. Nu har vi kommit till vår lilla etagelägenhet. Så här ser det ut runt om. Nu går vi in. Oj, pappa tog med sig hela dörren. Så sött litet kök. Sen trappa upp och här kan man sitta och chilla. Oj, vad liten tv. Det är typ som min laptop. Nu ska vi kolla hur det ser ut där uppe. Går vi upp för den här trappan. Läskigt. Tända. Ah, ni har inte satt in nycklar till elektriciteten. Här är garderob. Två sängar. Badrummet. Wow. Första gången jag har sett en typ vattentät dusch. Antagligen balkong. Jag älskar balkonger. Öppna dig. Yes, det är vårt hotellrum. Nu så ska vi väl få på oss typ badkläder och gå och lägga oss i poolen. Hur mycket klockan? Klockan är typ 2:30, så vi har ändå ganska lång tid på oss. Nu så är vi på väg till poolen. Mamma ska duscha här. Och det är jättefint här i lägenheten. Hej sköldpaddor! Nu så ligger vi och solar vid poolen. Och det är faktiskt... Jag tycker det är varmt i alla fall. Tycker inte du det, mamma? Jo, det är jättevarmt och härligt. Och det var jävligt kallt i poolen först, men man blir nu i sig. Så fint är det här. På vårt hotell. Jag råkar somna vid poolen. Så himla trött. Nu så har vi i alla fall gått tillbaka till lägenheten. Jag tror vi ska duscha och fixa oss lite och sånt. Och sen så ska vi nog gå och kolla lite om vi hittar någon affär. Nu har jag tagit på mig. Samma tröja som innan, bara att jag har. Shorts istället. Och mina senilskor. Nu så är vi på väg till något sånt shoppingcentrum som låg typ där vi bor. Vi ska se om vi hittar någon rolig mat och frukt och sådant. Nu är vi tillbaka på hotellet igen. Kolla på kaktusarna. Hebbe. Här är våra påsar. Nu ska vi utforska resten av delen av hotellet. Titta på den andra poolen. Hej missarna! Så häftig. Hej! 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 Kom! Nu så ska vi gå och äta middag. Så fin solen. Nu har vi ätit färdigt. Nu ska vi ut och gå en runda. Vi vet inte riktigt var, men någonstans.